Ja, Conny, det känns lite tungt idag att förlora en sån bra innebandymatch och där ni hade faktiskt läge att gå upp till 5-4. Ja, absolut. Vi får en tuff start, de tar ledningen med 2 mål, tar vi inte riktigt med i försvarsspelet tycker jag. Sen kämpar vi sin match, men vi kommer upp till 2 lika tror jag. De rycker igen och vi går upp till 4 lika i andra perioden här och spelar mycket energi och jättebra andra period. Det är den bästa i andra perioden i år i alla fall. Bra känsla efter 3 perioden, började med ett boxplay dock, men vi har ett friläge med Victor Hansson precis innan. Målvakten räddar och sen så kommer upp och sätter över en diagonalare i powerplay och gör 5-4. Det är klart till energi till dem och vi minskar vår energi lite. 6-4 på spelvändning och sen så tar vi en arm lite med nästan 10 forward, 5 mål bara forward sig. Och vi gör ett mål och med igen här så plockar vi målvakten i slutet och de har vår match med 2 i tomkassa, eller sista, jag vet inte tomkassa, men det var väl uppgivet då, sista skulle vara. Ja, det var ju en underhållande match och spännande var det. Och grabbarna gör faktiskt, tycker jag, en av de bättre matcherna. Tycker jag, man reser riktigt bra, samtidigt behöver vi poängen, men samtidigt så får vi ta med prestationen också som också är viktigt att jobba vidare på. Det är ett par enkla mål, för ett par försvarsklissar, vi går bort oss lite, tittar lite vilken boll och så vidare, det måste vi finslipa på. Men annars tycker jag bra fart i anfallsspelet, vi har kommit till många skottläge idag, som sagt deras målvakt tycker jag har en fantastisk match idag. Så att det var mycket som var bra idag också. Ja, det är bara att komma igen Conny, vi tar en vinst nästa gång. Nöjet upp på lördag, ja. Östra borta. Tack så mycket. Tack själv.